det är ju inget fel på att ha brevvänner, men när brevvännerna hotar en så är det inte lika skoj. Så därför är jag jätteglad att ni är här och vi kan visa att vi inte tycker om att bli hotade, att vi inte, ja, att vi helt enkelt inte svarar speciellt väl på det. Men jag kommer att vara lite lekledare här idag. Så jag ska inte prata så jättelänge precis nu, jag ska prata lite mer sen. Först så ska jag berätta lite vad som händer. Vi har flera stycken som ska prata. Jag ska prata lite. Vi har Christian Engström som är vår Europaparlamentariker och står där. Han ska prata. Man får gärna gå och klämma på honom och prata med honom också. Vi har dessutom Ungdomsförbundets ordförande Gustav Nipe någonstans. Där är han med längsta flaggan. Så leta efter längsta flaggan så hittar ni Gustav. Vi har dessutom partiets grundare Erik Falkvinge som ska säga några ord. Och jag ser inte var han är nu, men ni vet nog hur han ser ut. Där är han, ni ser honom. Han smyger sig alltid på bakifrån sådär. Ja, anywho. Vi har dessutom besök från Norge. För vi har ju precis fått ett norskt privatparti och det har vi väntat länge på. Så. Och som sagt, vi sparkar igång på en gång. Jag lämnar över.